Jag säger god morgon till Peter Wolodarski, chefredaktör för Dagens Nyheter. Dagens Ja, du var, jag sa att du var en flitig twittrare igår kväll när det här fruktansvärda inträffade. Hur har natten varit för dig? Och vad är det för tankar som har gått i, i skallen på dig? Nej, men när man får höra om detta så är det ju det är svårt att tänka på någonting annat. Mm. Man följer intensivt det som sker. och pågå Händelseutvecklingen pågår ju fortfarande. Mm. Det är åtta gärningsmän som, som dödats, men det finns... det på. Terrorattentatet är kanske inte över i, i Paris. Så det är ju en, en enorm oro mm. som, man, som man känner. Ja, men vi vet ju inte om, om alla förövare och gärningsmän är, är döda eller gripna. Så att säga. Vi vet ju inte det. Dödstalen har ju nu på morgonen justerats uppåt. Mm. Det talas ju om mer än 150 döda och väldigt många skadade. Du tittade lite grann på rubrikerna. på Vad skriver man? Ja, de skriver bland annat, finns tidningar, Flera tidningar talar om att detta är kriget. Så att de, tar i, de använder de allra starkaste orden som, som finns mm. för att beskriva detta. Det är en oerhörd attack. Alltså. Om man går tillbaka till, till 11 september så är, i Europa... Så har ju inte, det, finns, det har ju varit terrorism i Europa sen 11 september, men ingenting som är på den, i denna skala. Mm. Och Paris drabbades ju tidigare i år. Under, med men nu är det fler människor och som, är, som är direkt drabbade, och det är fler platser. Mm. Vi pratade tidigare här bland annat med terrorexperten Hans Brun om varför just Frankrike är så drabbat. Och han menar ju då att Frankrike, Storbritannien och Spanien är de nyckelländerna, så att säga där man har varnat länge för, för, för attentat. Och, och nu inträffar det i Frankrike på andra gången bara det här året. Mm. Det, är inte, vi får inte glömma det det är inte ens ett år sedan attacken mot satirtidningen Charlie Hebdo. Nej, och det är ju fortfarande så att de här, det här, detta inträffade igår kväll. Vi vet det mycket, vi fortfarande inte vet om vilka det är som ligger bakom detta. så man får inte heller dra då för snabba slutsatser Nej. om det. Det är viktigt det är preliminära uppgifter mm. talades om att, att gärningsmännen skrek skrek och Akbar till exempel på den här i den här konserthallen men vi vet ju inte vilka, vilka som ligger bakom detta. Mm. Troligen är det jihadister, mm. men vilka så det, det är för tidigt att säga men Frankrike är ju ett av dessa länder som har eh, varit en måltavla mm. för, eh, för jihadister. Peter, Paris det är en välbekant stad för dig. Du är ganska ofta där. Jag var där i onsdags senast. Mm. gick upp vid Leal, tunnelbanestationen och promenerade där. Och det, detta, är, detta sker ju nu i hjärtat av Paris. Mm. ska en, se om vi får kartan. Här, där, där, här har vi där ja. de olika dåden inträffade. Och en fredagkväll när det ja. är väldigt många människor ute i Paris. Mm. Det kom ju uppgifter igår kväll om att taxichaufförer stängde av sina taxametrar för att ta hem... Folk. Mm. för att staden uppmanade alla invånare att stanna hemma. Om ni är hemma, bege er hem. Mm. Äh, lämna gatorna i Paris. Ja. Det är farligt att vistas ute. Det, äh, det är ju någonting som... Äh, man måste gå tillbaka egentligen till kriget. för att ja. äh, En sån en händelse, att tömma en stad... Ja. och Det är ju ingen liten stad heller. Det ska, vi, det ska vi inte glömma. Nej, den är ungefär sju gånger större. Eller, ja, nej. 8 miljoner invånare i större Paris. Ja. Och det ju, här ser vi också gripande bilder. Det är alltså landskampen som pågår. Då mellan, här ser vi Spelarna stannar upp. Det smäller och Det Man hör smällarna tydligt mitt under landskampen mot Tyskland då på Stade France, ja, Nationalarenan. Igår kväll var det en vänskapsmatch mellan Tyskland och Frankrike. Och president Hollande där Den tyska utrikesministern Steinmeier är där. Mm. Och Explosioner inträffar utanför. Och de får föras till säkerhet? De får ja. föras till säkerhet eh, och Hollande tas till en plats som vi inte vi vet inte exakt var han, har förts någonstans, Nej. Var han fördes någonstans. Men, men alltså 80 000 människor, explosioner utanför och samtidigt eh, ett antal attacker i centrala Paris, som uppenbart är koordinerade. Mm. Men Peter, Du som är i stan ganska ofta. Då, alltså, som vi Charlie Hebdo det, det är inte ens ett år sen. Hur har debatten gått bland fransmännen sen, de, sen det fruktansvärda attentatet? Och så nu detta, alltså hur, hur resonerar fransmännen? Jag har varit där varje månad i alla fall, sen, sen då. Och det var ju I början var det ju påtagligt i stämningen i staden. och ja, Det var ju också synligt mm. överallt att det hade inträffat ett, ett terrordåd. Men det gick ganska snabbt att anpassa livet, i alla fall det synliga livet till det normala. Mm. Människor gick ut på kaféer, restauranger, promenerade. kändes inte som att det var någon rädsla i luften. Nej. Nu har ju staden förberett sig för det här stora klimatmötet om två veckor. Ja. Då är det klart att då är det ju, har det varit lite mer spänt. Det var där i veckan. Men ingenting som egentligen man kände av som, som när man bara gick omkring eller åkte till flygplatsen det var det, var, det, var det vanliga livet mm. och, så kom, och så kom detta mm. Jag var där i september och skulle jobba jag, kom och jag hamnade mitt i någon mitt på motorvägen på väg in till stan då det var det massa bönder och det var traktorer, det var de här vanliga demonstrationerna man ser om, om jordbrukars bättre rättigheter och sådana som är ganska vanliga Fransmännen är ju ganska luttrade vad det gäller lite kaos, trafikkaos och sådana saker liksom. men det här är naturligtvis något helt annat Fransmännen har varit med om fruktansvärda ja. händelser också och terrorism på 80-talet så drabbades Paris och Frankrike av, av terror, mm. algerisk eh, GIA-terror, och även på 60-talet. så att det, Man har erfarenhet av att hantera väldigt svåra situationer mm. som rör attacker mot civila inne i Frankrike. men, men det, det här är på en... En helt annan nivå. Helt annan nivå. Ja. Men Peter, jag måste bara fråga dig också, vad, vad, är det här för, vad ställer det här för utmaning? Vad är det för värld vi vaknar upp till nu? Vad, vad, alltså vi, för, så sent som för någon dag sedan så var ju fokus på flyktingkrisen och det kommer det såklart fortsätta vara. Men nu kommer det här också. Vad, vad lever vi för tid? Vad vi ser nu på morgonen är ju att ledare från hela världen, jag såg nu senast Irans president Rouhani, ledare från hela världen fördömer det här. Det här väcker ju starka reaktioner överallt. Och det är en, vi lever just nu i en mycket orolig tid. där Flyktingkrisen är en illustration av det här. 60 miljoner människor på flykt. De flyr från krig och mycket allvarliga konflikter. Kommer vi att klara av det? här? Och det är konflikter i vårt närområde. Ja. Det var igår en bomb i Beirut 40 döda. I Bagdad. De problem vi ser emanerar ju från stater som på ett eller annat sätt har fallit sönder eller drabbats av inbördeskrig. Eller... Och egentligen det är där de, de länderna själva hemsöks av terrorism mm. nästan hela tiden. Mm. Men EU är vi extremt pressat. Kommer ja. vi klara av det här? Vi måste. Det finns ju inget alternativ. Det finns inget annat alternativ. Men det som, det som krävs i en sån här situation det är ju att man håller samman. Mm. Uh, och och det, inget land kan klara det här på egen hand. Hela världen måste, måste hålla samman i, i det här arbetet. Mm. Är det vore ju hoppingivande att se att världens ledare från väldigt många olika länder nu går ut. Då, då öppnas ju någonting, förhoppningsvis, det kan hända någonting ja, ja. förhoppningsvis, som gör att man, och det är det viktigaste, kan komma till bukt med de här konflikterna. Mm. –Det är nyckeln helt enkelt. –Det är nyckeln. Mm. Tack snälla för att du kom hit, Peter chef Wolodarski, chefredaktör på Dagens Nyheter. Du har mycket att göra med tidningen idag också, såklart. Tack för att du kom hit.